Jag står här på en väldigt vacker försommardag och tittar ut över Tidal Basin. Där borta bland höghusen bor jag och jobbar. Det är Roslyn och Arlington. Och det här är Tidal Basin. Som ni ser finns det små trampbåtar. Det är en otroligt fin dag idag. På andra sidan Tidal Basin så kan man se Pentagon och Air Force Memorial som står där borta. Och sen förstås är det Jefferson Memorial som ligger här. Dit är jag på väg just nu.